mindjárt a tweet. Szósznella értét írnak wheat. Man ska vara social och allmänt klar. Dock är det skrävligt på Aftonblad. Massa folk på MP man inte känner. Och helt plötsligt är man bästa vänner. De söker likes hit och dit. De ser sig fräna och kommer sprit. Man ska vara social och allmänt glad. Dock är det skräplik på Aftonblad. Sociala medier i